Tredje gången gillt, Håkan. Hur känns det? Fantastiskt. Vilken grej. Två stycken också. Vilken grej alltså. Otroligt. Ja, du fick ju för årets låt också. Ja. Kändes Kom igen Lena som en vinnarlåt när du skrev den? Absolut. Det gjorde jag. Fast det är, jag känner nästan det med varenda låt. Mississippi kan vänta som bara är instrumental samba. Jag kändes också som en vinnare. Men det är inte så många som har begripit det kanske. Det, ja. Är det den låten du tycker bäst om? Nej, men det är den mest ovanliga låten. Liksom. Men det, jag tänker inte så där hits egentligen, utan bara på att göra en så bra låt som möjligt. Sen får den innehålla en refräng eller får innehålla en melodislinga bara som går hela tiden. Det spelar inte så stor roll. Det är bra. Man får en bra vibe av det. Liksom. Det är det. Men den här är ju en fart. Det här är en omkörning i 190, den här låten. Och det är kul att få ett pris för att ha gjort en slagdänga. Du är väldigt produktiv. Var kommer energin ifrån? Det kommer här inifrån. Ett litet hjärta som sitter här och bultar. Det är saker som jag upplever och sådär som bara kan... Ja, kan jag tycker om att göra någonting med det, omvandla det på något sätt i låtar och sådär. Sen tycker jag om att sitta och plinka på gitarren. Det är, jag trivs väldigt bra med det. Så att, jag tror alla är väldigt kreativa. Det är bara det att de kanske inte har fått lov att göra skivor och så. Men att väldigt många är det. Hur blir det med Broder Daniel nu då? Det vet jag inte, det får jag se. Jag har en massa andra grejer som jag vill göra och så att jag får se om jag är kvar eller om jag ska få se. Vi har inte pratat om det så mycket, men ja, vi får se. Du har gjort pop och du har gjort visar. Vad blir det här näst? Nej, det blir ju... Visorna är också popmusik. Fast de är ju pop... omgjorda till pop. Men pop är ju det som jag tycker mest om. Men man kan förpacka det på olika sätt. Och det brukar jag göra så att det svänger för det mesta. För svänget är, jag är trummis från början. Så att det är viktigt att det är ett sväng. Liksom. Så att, tycker jag att ja, melodin och svänget. Jag vet inte vad som kommer. Det var inget svar på frågan. Det blir melodi och sväng blir det i alla fall. Det låter bra. Tack så mycket. Tack själv.